Välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom de exempel som finns i boken. Så ni har två punkter där. Om till exempel ni har två punkter, negativ 1 och 3. Och sen har vi 2 och 9. Så om ni har två punkter, ni kan hela tiden använda k-form eller tvåpunktsform, kallar det jag också. Så har ni k där, så har vi y sub 2, subtraherar med y sub 1, dividerar med x sub 2, subtraherar med x sub 1. Det spelar ingen roll vilken är y sub 2, men se till att ni börjar där hela tiden. Så om jag tar 3 där först, så har vi 3, subtraherar med 9, dividerar med negativ 1, börjar jag. Subtraherar med 2. Så har jag negativ 6 dividerat med negativ 3 är lika med 2. Ändrar jag det börjar jag med 9, så 9 minus 3 dividerat med 2 minus negativ 1. Så har jag 6 dividerat med 3. Den här blir positiv, så får jag också 2. Så det spelar ingen roll var börjar man. Så länge man har valt att börja med den här punkten så börjar man hela tiden med den här. Man får inte växla. När man vet vad det är k så är det dags att lösa m. Så ni har y är lika med kx adderat med m. Ni kan använda en av de punkterna. Så till exempel jag vill använda den här punkten. Så har jag 3. K är 2. Multiplicerar med x som är negativ 1. Adderat med m. Så har jag negativ 2. Addera med m som är lika med 3. Så om jag adderar båda led med 2, så den här är 0, så har jag m är lika med 5. I er bok har de också använt metod 2 som en enpunktsform. Men det är lite onödigt. Därför jag vill visa till er hur man använder enpunktsform någonstans när det bara k och en punkt som är som givet, till exempel 13 och 19, till exempel, bestäm ekvationen för den linje. Så jag skriver här, 13 och 19 i er bok. L som går igenom punkten negativ 2 och 1. Och är parallell med linjen y är lika med x dividerat med 3 och därmed 6. Här kan jag säga att jag har k som är en tredjedel. Parallell betyder att de har samma k-värde. Så här kan jag använda enpunktsform. Därför att jag har en punkt och jag har k. Så enpunktsform säger så här. Y subtraherar med y sub 1 är lika med k. Multiplicerar med x subtraherar med x sub 1. Så vi tar den. Så y subtraherar med, vi har 1 där, är lika med k som är en tredjedel. Sen vi har x subtraherar med negativ 2. Så har vi y subtraherar med 1. Adderar med 1 säger vi direkt. Så har vi en tredjedel x. Och sen vi har plus 2 tredjedelar som ni ser här. Och sen adderar vi också med 1. Den här blir 0. Så har vi y är lika med en tredjedel x, och därmed, om jag förlänger den med 3 och 3, så är det 5 tredjedelar. Kan man skriva på det här sättet också, x och därmed 5 genom 3. 13 och 18 har de skrivit så att det är i allmän form. Allmän form är så här, ax och därmed vi adderar med c är lika med 0. Och löser man y, det är den som vi ska göra. Så har vi 6x, adderar med 2y, subtraherar med 10 är lika med 0. Vi skulle leta efter k och m. Så vi löser y då genom att addera eller subtrahera 6x och addera 10. Så subtrahera 6x där. Addera med 10 där.
den här är 0, det är bara 2 i kvar. Är lika med negativ 6x är därmed 10. Dividera båda led med 2. Alla termer där. Så har vi y lika med negativ 3x är därmed 5. Så har vi k-form är y är lika med kx är därmed m. Så vår k är negativ 3. Vår m är positiv 5. Så k är negativ 3. M är lika med 5. Finns det mer exempel? Jag vet inte om det finns mer. Inget mer. Så nästa stopp där är att jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken. Och sen hoppas att det kan hjälpa er också i era studier. Och lycka till!